Det blir ett annorlunda när det är som det är ju rena träffar. Ja, men alltså det räcker ju inte att in, va? Nej, de sitter 3 stycken. 4, va? In på 4. Ja, det kanske. Du måste välja 2 som trycker på samma rad för att det ska räcka. Men det enda jag kan tänka mig om man ser en annan, får jag tänka på ett annat sätt. Jag tyckte han var svensken som inte hade den andra. Jag tror att om de hade hållit på i 10 ronder så hade han vunnit ändå. Han kanske inte träffade, han träffade inte riktigt lika rent, men det han träffade tog nog mer. Och alltså hade man med en lätt träff på hakan här räknas ju lika mycket som en nästan knock. Så som Tyson till exempel, han träffade ju bara en gång. Han hade ju förlorat de här matcherna. Ja, om det hade gått, inte säkert kanske. Han kanske hade... Det är många första andra. Ja, jo. Men alltså han tog ju ett par 3 smällar för att bara gå in i. Ja. Det gjorde han.